Hej, tar du också ut soporna nu? Ja, hej, det är dags för återvinning idag. Visst, jag brukar sortera papper och plast noga. Jag med. Vet du när sopbilen kommer? Den brukar vara här runt 7:00 på morgonen. Bra att veta. Jag vill inte missa det. Hur tycker du att återvinningen fungerar här i området? Jag tycker det går ganska bra, men fler borde sortera. Ja, ibland ser jag fel saker i fel kärl. Precis, det kan förstöra hela processen. Har du hört om de nya reglerna för matavfall? Nej, vad är det för något? Nu ska vi lägga matrester i en speciell brun påse. Det låter bra, det blir mindre sopor i vanliga kärlen. Exakt, och det hjälper miljön mycket. Hur trivs du annars i vårt kvarter? Jag trivs väldigt bra, det är lugnt och trevligt. Jag håller med, grannarna är också snälla. Har du hört om festen i byn nästa helg? Ja, jag tänkte gå dit med familjen. Det blir musik och mat, sägs det. Det låter roligt, jag ser fram emot det. Har du träffat de nya grannarna mittemot? Ja, de flyttade in förra veckan. Vad trevliga de verkade vara. Ja, de har 2 barn och en hund. Det blir nog livligt i kvarteret nu. Ja, men det är bara positivt. Hur ofta brukar sopbilen köra i vårt område? Varannan vecka för vanligt avfall, varje vecka för återvinning. Bra att veta, jag ska inte glömma nästa gång. Du, vad tycker du om de nya soptunnorna? De är snygga och lätta att öppna. Och de är märkta med tydliga etiketter. Det gör sorteringen enklare för alla. Har du hört något om fler miljöprojekt här? Ja, kommunen planerar fler cykelvägar. Det är bra, fler borde cykla istället för att köra bil. Jag håller med, det är bättre för hälsan också. Tror du att fler barn kommer till festen? Ja, det blir aktiviteter för barn också. Det är bra, hela familjen kan ha roligt. Jag brukar också delta i höstmarknaden. Den är mysig med hantverk och matstånd. Känner du många i området sedan länge? Jag har bott här i 10 år. Jag är nyare, bara 2 år. Då har du säkert mycket att upptäcka. Ja, jag gillar lugnet och naturen runt om. Har du sett den nya lekplatsen vid parken? Ja, mina barn älskar den. Det är fint att kommunen satsar på barnen. Hur är det med kollektivtrafiken här? Bussarna går regelbundet till centrum. Det är bra. Jag använder bussen till jobbet. Jag cyklar oftast, det tar bara 10 minuter. Det är skönt att kunna röra på sig. Visst, och det sparar pengar också. Har du några tips för att sortera bättre? Ja, jag läser alltid på etiketten innan jag kastar. Det är smart, jag ska göra likadant. Och kom ihåg att skölja ur burkar och flaskor. Det gör jag redan, det minskar lukt och skadedjur. Precis, så vill vi ha det i vårt kvarter. Tack för pratstunden, det var trevligt. Tack själv, ha en fin dag med soporna. Detsamma, vi ses snart igen.